Den heter Berit. Ja, hon är 2 år. Ja, Berit! Ja, det där är Berit. Hon har en grå päls. Grå, mycket skön. Det här är Berit favoritgodis. Kolakulor. Ah, Berit! Berit! Berit, du får godis om du sitter. Sitt! Hundar. Berit, ta godis. Berit! Fick du godisen? Bra, Berit. Kom nu, Berit, nu ska vi trixa lite. Min hund är väldigt duktig hund. Nu ska jag spela gitarr. Ha! Varsågod och spela gitarr, Berit. Ja, vi ska ge en skåla. Ja, bra, Berit. Det blir bra, Berit. Berit. Och sen här. Berit älskar sin leksak. Gröna snoppen. Nu åker pappa och jag ner och käkar lunch på Polska herrgård. Sen när vi kommer hem så fixar jag någonting till er att äta. Oss? Ja, eller ska Jessica gå hem med? Vill du äta här? Ja. Mm. Är det matmaken? Det ska Jonas, ja. Han ska ha mat också. Matmaken. Så stannar för han och köpa vanliga köttbullar. Så kokar jag potatis till er och gör gräddsås och köttbullar. Blir det bra till er två? Nej, det är något annat. Nej. Jag vill ha köttbullar. Men vad vill du ha då? Hamburgare? Ska jag steka hamburgare åt er istället då? Vill du ha hamburgare? Eller köttbullar-sås? Det spelar ingen roll. Och köttbullar-sås. Vilket är du mest sugen på, Linnea? Vilket är du mest sugen på? Säg nu. Ja, ni kan fundera på det tills jag kommer hem då. Är Jonas vaken? Nej, det tror jag inte att han är. Du kan lämna ut till rummet själv. Nej, det gör jag inte. För då kommer Dunderblom och Karlsson och snor några saker. Ja! Det där var min mormor. Då kör vi igenom. Ja, det här kan vi inte ha kvar. Nej, men vi fixar det sen. Ja! Dina tassar! Tasslös! Berit, hur kan du se så bra? Gissa på. Berit, måste du rasta? Nu måste du tyvärr avbryta. Jag hade inte förväntat mig detta. Vi ses.